vi var inne på vinter här, så jag fortsätter i samma tema. Jag älskar verkligen årstiderna, om det ska vara. Det är därför vi bor i Sverige, tror jag, många av oss, vi stannar kvar där, för att vi verkligen har årstiderna och att vi har någonting att se fram emot, att vi längtar efter hösten, vi längtar efter vintern, och att vi behöver den här förändringen i vårt liv, att om det hade varit sommarår 365 dagar om året, hade vi verkligen varit glada med det. Det kan man ju fundera på, men jag älskar förändringar i livet och har någonting att se fram emot, och det är någonting som många säger är en lyckoformel, är att ha någonting att se fram emot för att kunna njuta nu. Jag har faktiskt någonting att se fram emot väldigt mycket, att om 10 dagar så åker jag och min familj, min man och vår dotter som är 2 år och 4 månader till Costa Rica i en månad. Där ska vi äta raw food och yoga, vara i solen. Han ska nog surfa lite. Jag hoppas surfningen stannar på stranden med Saga. Och jag ska även jobba och få inspiration och kreativitet och dricka kokosnötter och pilla mig i naveln. Prata med min man. Vi konstaterade i morse att vi hinner knappt säga hej till varandra på dagarna, och ändå har vi inga traditionella arbete från 8 till 5, så att vi har en väldigt lyx i livet. Att en del månader så får vi sova tills vi vaknar allihopa och äter långfrukost, fast det är en tisdag förmiddag, och sen skiljs vi åt vid 12-tiden och så möts vi upp någon gång på dagen och lämnar över vår dotter eftersom hon fortfarande är hemma med oss. Så att vi lever inte ett traditionellt liv, men vi ses knappt ändå. Vi pratade inte så där mycket, så att det var verkligen, igår hade jag tänkt nu ska det verkligen vara härligt att få sitta i soffan och prata med honom, men jag sov. Fast vi var nära varandra, så det är väldigt viktigt med närheten då, och att man pratar med varandra. Men då ska det bli fantastiskt med den här resan och bara få vara som en liten bubbla, familjen, och bara prata det man har missat och prata om. Men ändå det som är livet, att det rullar på. Men vi får inte glömma av att ta hand om varandra, ge dem vi tycker om fina ord och kramar, och vara så snäll som man kan vara faktiskt mot sig själv och andra. Sen gillar inte min man ordet snäll, men jag tycker det är ett snällt ord. Jag gillar det. Ja, apropå vinter, så hade jag gärna flyttat upp någon gång ännu längre upp i Sverige, till gränsen mot Norge eller Finland, någonstans där uppe, och bott i en liten by, jag vet inte vilken, och ja, haft jättevarma kläder på mig. Men det kommer senare, inte nu, för att just nu så har jag det väldigt bra hemma i Lund, där jag kan göra det jag kan, eller det jag strävar mot, att bli fotograf och pyssla med det på halvtid. Men senare. Ja, men det är helt tomt. Ingen aning, måste jag säga något. Kanske ska vara tyst en stund. Se om någonting kommer. Nej. Skämt att sitta här, tycker jag, prata in i en lins, in i en rund sak med en liten glasruta, och så sitter lite människor omkring mig, men alltså, jag tittar inte på dem som sitter bredvid mig, utan jag tittar in i en glasruta
en rund sak. Så det känns lite konstigt faktiskt. Jag vet inte riktigt vem det är jag pratar till. Jag kan ju faktiskt prata till alla just nu. Undrar vad det betyder egentligen. Att jag kan prata till alla just nu. Jag undrar vad jag ska säga liksom. Så här. Nu har jag tillfälle att prata till alla. Och så vad ska jag säga då? Tystnad kan tala för sig själv. Jag är rätt dålig på att vara tyst. Så jag fortsätter väl att prata här lite grann. Jag gillar att vara ensam, men även om jag är ensam så pratar jag nog för mig själv. Eller sjunger otroligt dåligt. Så det är väl bra att jag gör det om jag är ensam. Men som Tom Jack sa, känns lite mysko att prata in i en lins. Det ser nästan ut som ett öga med en pupill. Som att det är något levande där inne. Jag såg den här filmen Avatar, och det kanske andra som har sett den, och att det finns, känner jag, ett liv så här, före och efter man har sett den filmen. Så det kanske finns en sån här navi där inne i kameran som bara kopplar på sig med sin svans. Ni som inte har sett Avatar tycker jag är helt skumsäker när jag som pratar om jättekonstiga saker. Men gå och se den filmen, det är ett mästerverk, och det var bra, Jack, att du gjorde mig uppmärksam på vad man kan förmedla här när man verkligen kan tala till alla. För det var en sån känsla när jag kom upp, eller när jag såg den filmen som kom upp inom mig. Jag satt där med de fula 3D-glasögonen och så tittade på min man, han är från Egypten, han är lite mörk, och jag tittade på honom och skarva. Han ser ju som Ray Charles. Och jag var jätteglad att jag hade de här glasögonen, för jag störtlipade typ halva filmen. Jag gick ut på toaletten och folk undrade väl hur jag mådde egentligen mitt i filmen, men det var sånt andningspaus. Alltså jag fortsatte nog och grät fast jag var på toaletten. Men den filmen berörde mig så starkt, så djupt, och den påminner mig om den här inre längtan som i alla fall jag har, men jag tror att alla människor har, om vi tänker tillbaka till var vi kommer ifrån, vårt ursprung egentligen. Vad är vi gjorda att vara? Vad är vi gjorda att äta? Hur är vi gjorda att leva? Att vi är ju komna ifrån naturen, och att vi ska leva i gemenskap och kärlek och ta hand om våra resurser. Att vi delar jorden tillsammans för en liten stund, och att vi ska försöka att göra den stunden så bra för oss själva och för jorden tillsammans. Så och att alla människor har, nu är jag inne på djupt vatten här, se om det hänger med här, men att vi alla har den förmågan att koppla upp oss på en universum som de här Navi-folket. Så gå och se den filmen, jag börjar nästan gråta bara jag pratar om den. Låt den sjunka in.